Uppgift 24 eller matte 2 är uppgift 23. Vad säger den? Okej, vi tittar. Med 300 meter stängsel inhägnas två lika stora rektangulära områden som figuren visar. Så ser ni figuren här. Den gröna föreställer antingen vägg eller jag kan tänka att det är berg. Eller vad kan jag? Det kan vara sjö också eller å. Vatten kanske. Hela områdets area är y m upphöjt till 2. Så här är frågorna. Vi börjar med a. Skriv en funktion för hela områdets area. Okej. Vi tar a här. Så vi tar en annan penna så att vi a. Där. Skriv en funktion. Så y är lika med basen som är 300 subtraherar med 3x och höjden är x. Så är det. Det är en rektangel. Och hela den här är den basen som är 300 minus 3x. Multiplicera in den så har vi 300 x subtraherar det med 3x upphöjt till 2. Det är vi klart. B. En annan penna. B. Då har vi. X är lika med 70 meter. Så Y är lika med. Har vi 300. Multiplicerar med 70. Subtraherar med 3. Multiplicerar med 70. Upphöjt till 2. Så att 3 gånger 7 är 21. Med 3 nollor 21 000 minus. 7 gånger 7 är 4900. Multiplicera med 3. 49 gånger 3. 14 100. Så att 21 000 minus 14 700. Så får vi 6300 eller 6300 kvadratmeter. Är arean för när x, alltså höjden, är 70 centimeter. Ska vi fortsätta med B och C den här gången? Så. För vilka x-värden är y lika med 0? Kom ni ihåg att vi har den här nu då? Här är vår y. Så vi ska använda den. Så har vi 300 x minus 3x upphöjt till 2 är lika med 0. För vilka värden är det? Då tar man, här vi 3x som är gemensam faktor. Alltså den här är 100 multiplicerar med 3x. Då har vi 300x. Den här är 3x multiplicerar med x. Så har vi där. Och den som är kvar inuti är 100 minus x är lika med 0. Så tar vi 3x är lika med 0. Det första. Och då det värde är 0. Den andra 100 minus x är lika med 0. Och då adderar vi x till båda. Så vår x sub 2 är lika med 100. Så 0 meter och 0 är 100 meter. Vad säger den här till oss? Om höjden är 0, så det finns ingen area, helt enkelt. Om den här är 0, höjden, det finns ingen area. Eller om x är 100 till och med, och det finns ingen area, därför basen blir det 0.
Det. Ska ta en annan penna. Det. Vad säger den? Bestäm hela områdets maximala area, det vill säga y, högsta värde för y. Men för att få den så vi måste få först vad heter den? Symmetrilinje. Symmetrilinje är mellan 0 och i mitten av med och 0 och 100. Och det är det 50. Och det är vår symmetrilinje. X är 50. Så den maximala är 300 multiplicerar med 50. Minus 3 multiplicerar med 50 upphöjt till 2. Lika med 15 000 förlåt. Minus 5 gånger 5 är 25. 2500 gånger 3 är 7500. 7500. Så har vi 7500 i kvadratmeter. Så när höjden, den här höjden, är 50, då har vi det högsta möjliga områdets area.